Nej, men det handlar ju någonstans om att jag tror att det finns någon så här fear of missing out. Alltså, man tror att man ska gå brett på allt jämnt hela tiden. Fiska med den stora håven. Accomplished marketing handlar någonstans om att komma överens om vad är det för målföretag, affärer som är viktiga just nu. Hur ska vi göra för att vinna dem? Och det finns inte ett sätt att göra det heller. Så det finns, alltså visst, det heter accomplished marketing, men det är lite missvisande för det handlar inte bara om marketing. Alltså säljet är egentligen de som kommer in med initiativet och borde göra det. Välkomna hit, Kristoffer och Erik, till Strike Sales Live om religioner. hur hamnar vi här? Vi har kört lite i sociala medier och presenterat det. Jag tänker så här kort så här, 5,5 sekund per person. Liksom. Kristoffer, vem är du? Och Erik, vem är du och vad gör ni för någonting? Så får vi det, släpper vi det så kan vi gå in på själva avsnittet sen. Ja, men absolut. Vi är väl ungefär samma person med olika namn, känns det som. Jag och Erik har ju varit konkurrenter i alla år kopplat till campus marketing. Och nu sedan augusti förra året så är vi samma bolag på InSync. Och inspirerar varandra och jobbar tillsammans. Just det. Superkul. Ja. Erik, du säger samma sak då, eftersom ni är samma person. Ja, jag höll mig till en sekund. Ja. Ja. InSync. 10 sekunder, vad gör ni för något? Får du ta den då, Erik? Ja, jag brukar säga att vi är en hybrid av nördar som jag och Kristoffer som har liksom ägnat de senaste 10 åren till accomplished marketing, plus att vi då har en mjukvara som vi tar hjälp av för att liksom hjälpa våra kunder att lyckas med sitt accomplished marketing-jobb, kort och gott. Ska vi börja med de här religionerna? Dagens avsnitt handlar ju liksom om det här. Alltså det finns en tendens, och det är vi rörande överens, vi har pratat om det. Det finns en tendens att man hamnar i något liksom fack när man jobbar med marknadsföring. Det finns ju, ni får gärna hjälpa till, det finns ju fler. Men jag tänker så här, inbound marketing, account-based marketing, demand generation som ligger väldigt hett på tapeten. Och sen slängde jag en lite så här cold calling-sekten också. Därför att vi har ju faktiskt så här, när vi kallar samtal, nu kör vi liksom snabbaste vägen till affär och sen är det inbound, inga samtal alls och så har vi campus marketing. Ska vi liksom, varför är det så här? Det är första frågan till, varför tror ni att man hamnar i en så här, man hamnar i sin lilla sekt och så slår man med näbbar och klor för att försvara den? Håller ni med om att det är så i sådana fall, liksom, varför tror ni att man hamnar där? Vad tycker ni? Ja, jag håller helt med om att det är så. Det tycker man märker ganska tydligt. Det räcker med att gå ut på LinkedIn och titta lite grann vad som händer där. Man hamnar i sina fack, och det är väl inte så konstigt i sig, för att alla säljer ju sina saker och har sitt fokus. Så det är klart att jag och Erik pratar ju mest om ABM i det vi pratar om. Så att det är lätt också att sätta oss i ett fack. Så det betyder inte att vi inte tycker om det andra. Men alla vill ju sälja sina saker. Och jag kan väl tycka att det blir så tråkigt när, om vi ska titta då på de här sekterna exempelvis, att liksom sektledare går ut på LinkedIn exempelvis och andra forum och alltid ska hävda att sitt område är det bästa, det är det enda rätta. Jag tror vi är ganska överens om att det finns inga universella sanningar. Alla kan vara jättebra, alla kan vara jättedåliga beroende på sin affär och användningsområde, hur man använder det. Jag brukar ju vara väldigt försiktig med att säga att ABM löser allt. Det gör det ju verkligen inte, utan det är ju en viss del i företags säljprocess där det verkligen passar bra in. Men vi hade ju aldrig levt utan att det finns innehåll, att det finns ett inbound-tänk, att det finns personas. Alltså ABM skulle aldrig funnits där för att sedan kunna ta vidare och liksom dra med den breda penseln. Så okej, hur skapar vi någon slags digitalt konsensus brett inne på de bolagen vi faktiskt vill göra en affär med? Har ni något, innan jag ställer, vi har pratat den här gången, du och jag, Erik, var det 7 år sedan kanske, att vi hade en sån här beef på LinkedIn, apropå sekt. Liksom, du liksom stod i din hörna, Erik, och det var campus marketing, och jag var på inbound-sidan, lite i mix med cold calling-sekten, så jag stod i 2 olika sekter där liksom, samtidigt, men absolut inte campus marketing, för jag tyckte att, vi ska prata mer om ABM idag, jag tyckte att det var så här key account management, fast man då en marknadsfilt på det, och så var det typ samma sak som säljarna gjort i typ 50 år. Och då hade vi våra bifer, men nu har vi landat någonstans i att nu sitter vi här idag, och det är rätt skönt att,
Man kanske har mognat, man kanske har testat, man kanske har liksom varit med i lite olika sekter och landat i att, men vad fan, är det det handlar om egentligen, att ta en tydlig position, eller ska man backa och öppna upp för att det faktiskt inte, jag inte har hela lösningen. Och med det sagt så skulle jag vilja, så här, ABM då, account-based marketing, lite kort så här, är det en kombination av olika metodiker, är det en samlingstermin, alltså vad är account-based marketing, om man börjar där, om ni ska bara definiera det, varför ska man tänka ABM, varför är det viktigt, och alltså vad är det för något? Ska jag ta den? Ja, kör du. Nej, men det handlar ju någonstans om att jag tror att det finns någon så här fear of missing out. Alltså man tror att man ska gå brett på allt jämnt hela tiden, fiska med den stora hoven. Account-based marketing handlar någonstans om att komma överens om vad är det för målföretag, affärer som är viktiga just nu. Hur ska vi göra för att vinna dem? Och det finns inte ett sätt att göra det heller. Så det finns, alltså visst, det heter account-based marketing, men det är lite missvisande, för det handlar inte bara om marketing. Alltså säljet är egentligen de som kommer in med initiativet och borde göra det till det. Det där tycker jag är superintressant, för att det är exakt, och det är det här som jag tror är problemet. Så här, inbound marketing är samma sak. Alltså ni alla vet ju här som lyssnar, så att vi jobbar ju med HubSpot, vi är HubSpot partner, vi säljer HubSpot och sådär. Men alltså grejen är, alltså inbound marketing är ju också, jag menar, det är fortfarande ett teamarbete. Det är, nu börjar man prata om så här inbound sales, men det är återigen för att man ska sätta så här namn på saker och ting. Men någonstans så handlar det precis det du sa, Erik, tror jag också, så här. Alltså vem är det vi försöker nå? Vad finns de här människorna? Är det en bra matchning mot det vi erbjuder? Hur når vi dem beroende på var de befinner sig, hur mogna de är och på vilket sätt kommunicerar vi mot dem? Och vi kan då vara säljare, marknadsförare, du vet, sitta i en leverans, customer success, kalla det vad som helst. Är det liksom det som är så här, account, det borde heta account-based communication, ja, eller account-based? Det kommer ju mycket mer nu. Man brukar ju gå fler och fler gånger, så ser man det på nätet, att det heter inte ABM utan det heter ABX. Någon form av account-based experience på det sättet. Ja, just det. Kolla, det kom nästa buzzword. Ja, verkligen. Nej, men, och det handlar ju mycket om det, för det som Erik är inne på, det handlar ju om att man som organisation någonstans ska pinpointa, men vilka är våra viktiga affärer och konton? Och sen så bearbetar vi dem som organisation, både med sälj och marknad och de aktiviteterna som man vill bedriva mot dem, för att liksom... Kan man säga att account-based marketing passar bättre för vissa typer av företag och vissa typer av säljprocesser och sämre för andra? Finns det någon sån, liksom, hur ska man tänka där? Man brukar väldigt ofta hamna inne på det temat att det passar när man har ganska komplexa affärer. Och med det så brukar vi ofta prata om att det är ganska långa säljcykler, och det är ofta väldigt många personer som är med och tycker och tänker om ett beslut. Så att har man affärer där man behöver prata med 1, 2, 3 beslutsfattare, det är den gruppen som tar beslutet, men då ringer man dem. Då behöver du inte allokera hela organisationen för att driva konsensus och positionera er för att få upp ert område på radarn och liksom som ett strategiskt initiativ, utan då kan man bedriva någonting annat. Men i den här komplexa miljön, där det är också en tuff miljö för sälj att nå ut och påverka allihopa, då kan liksom sälj och marknad tillsammans bedriva en mycket, mycket starkare bearbetning av just kontot. Men säg att jag är sektledare för kyrkan inbound marketing, och så träffar jag er och så sitter ni och har ett väckelsemöte i en annan kyrka. Och så tänker jag så här, vad är det för skillnad på inbound och ABM? Är det liksom två olika metodiker? Touchar de i varandra? Varför ska man liksom... vad är storyn där? Ja, jag upplever det någonstans som att... Alltså ABM handlar ju någonstans om att inte vänta på någonting, utan där man kommer överens om att de här ska vi vinna. Okej. Vi kan inte vänta på att de googlar oss, hittar oss. Vi kan inte vänta på att de förstår vad vi sysslar med. För många bolag idag upplever jag i alla fall liksom ompositionerar sig. Man finner nya saker, liksom det är industri 4.0, det är IoT. Så att man är känd för en sak hos sina befintliga kunder. Och måste proaktivt nu lära dem att man faktiskt kan lösa andra saker. Då kan man inte sitta och vänta på att de börjar googla på det. Så inbound marketing för dig är att man sitter och väntar? Nej, men det handlar ju om att någonstans, alltså, utbilda och se till att folk tar sig till den. Men det är oftast de människorna som har i uppgift att utvärdera leverantörer. Se till att det finns mycket information som är på bordet när man väl ska ta beslut.
Medan ABM är någonstans att fylla kommunikationsgapet däremellan och nå de här som aldrig kanske kommer till en hemsida, aldrig dyker upp på ett webbinar, aldrig med på möten. Och återigen, det här digitala konsensuset som du behöver för att få igenom stora affärer. Och då är min nästa fråga. Demand generation, demand gen, account-based marketing eller account ABX eller vad vi nu kallar det för. Är det samma sak? Jag skulle inte säga att det är samma sak, men jag skulle säga att nu kan ju jag och Erik bäst kring ABM såklart. Jag tror vill man ha en bättre definition av inbound och demand gen ska man kanske nå ut till dig och Adam exempelvis som var med förra veckan. Men jag skulle inte säga att det är samma sak. Så som jag har tolkat i alla fall demand gen som ett exempel, så handlar det ju om att skapa ett demand någonstans hos sin ICP via väldigt bra content och nå ut till sin målgrupp och få dem att komma till oss helt enkelt. Och det finns ju såklart en viss, både en viss proaktivitet i det för att man vill ju nå ut till dem och påverka, men också att få dem att komma till oss. ABM handlar ju om att ni väljer ut precis de här kontorna som sälj troligtvis har en aktiv dialog med eller vill få igång eller växa den här befintliga kunden. Och sen så bearbetar vi dem och liksom positionerar oss helt unikt till de här olika kontorna utifrån hur vi behöver bli positionerade i just den här affären. Utifrån deras liksom, strategiska initiativ och varför det här är viktigt för dem. Jätteintressant. Om jag ska ta en position och säga att jag går tillbaka till vad sektledaren för inbound, vilket jag inte är, det vet du. Men vi kan säga det för att få en kul diskussion. For the sake of argument, så här. Ja, ja, men exakt, ja. Så här. Då säger jag så här, account-based marketing handlar om att bränna massa pengar på annonsering som är IP-styrd och som riktar sig mot stora organisationer som, by the way, från och med 2020 och framåt sitter hemma och jobbar med sina egna IP-nummer, vilket innebär att man når inte dem i sin annonsering på någon liten banner som ingen ens ser eller klickar på. Så varför ska man bränna sina pengar där när man kan skapa riktigt bra innehåll och nå kunden i sin köpresa från liksom medvetenhet till leta lösning och ta ett beslut vem man ska jobba med? Ska man inte lägga pengarna där istället för att bränna dem på annonsering? Vad svarar ni när en sån rabiat inbound person säger det här till er? Är det det account-based marketing är? Liksom, är det så man ska välja mellan de här två metodikerna eller religionerna? Nej, ett ska man väl inte välja. Alltså, varför välja? Ett. Ja. Det ena utesluter inte det andra. Jag skrev en artikel om det här med hemmajobb och så, för att det finns fortfarande VPN-tunnlar. Stora bolag har nästan liksom, lag på att jobbar du hemma så måste du jobba via VPN-tunneln, vilket att automatiskt gör att du får företagets IP även om du sitter hemma. Så visst, alltså vi led ju, eller IP-styrning led av hela liksom coronakraschen för 2 år sedan till en början när alla bara sprang hem och började jobba. Det såg man ganska tydligt. Men sen någonstans stabiliserade sig och ja, VPN-tunneln löste det. Men är ABM, account-based marketing, är det annonsering först liksom? Nej. Nej, alltså det där är ju, både jag och Erik stöter ju på väldigt många bolag som säger så här, men de säger att de gör ABM och de tror att de gör ABM, men då har de jobbat med någon byrå som då säger att det här är ABM och så tycker de att inte att det funkar. Så frågar man, men vad är det ni gör för någonting? Ja, men vi kör IP-annonsering på 500 kalla prospects och så händer det inte så mycket. Och då missar man hela det här med att sälj och marknad tillsammans ska välja vilka är viktiga konton. Vart har vi liksom affärer på bordet som vi vill vinna eller befintliga kunder och växa? Och den synken mellan sälj och marknad. För den här 500-listan, ja, det kanske kommer från CRM, men jag tror inte att säljarna har suttit och liksom pinpointat de här. Att det här ska vi jobba på tillsammans. Nej, och alltså där någonstans är ju så här, jag brukar säga, om vi nu tar bort inbound ABM, precis som vi alla tre här är överens om att det handlar inte om att göra bara det ena eller det andra och mixa lite. Får se om ni håller med mig om det här, men jag brukar säga så att det viktiga för att få sälj och marknad att tillsammans generera intäkter, framförallt på stora organisationer, det är nummer ett, så här, vilka kunder är det vi jobbar mot, liksom helst namngivna organisationer, företag. Vilka människor är det vi försöker nå på de här företagen? Då vet vi det. Sen är det budskap, det vill säga vad är det vi kommunicerar? Är vi relevanta mot de olika personer vi försöker nå?
Sen kommer processer. Hur jobbar vi systematiskt för att kunna nå de här med rätt budskap för rätt tillfälle som är namngivna på en freaking lista som sitter där. Jag jobbar som säljare hela min karriär. Jag har alltid haft en lista på 50 bolag namngivna. De här är min hitlist. Liksom. De här ska vi ta in, de här bolagen. De ska vi jobba mot. För att göra det är att då man är mycket bättre förståelse för var de befinner sig, vad de har för utmaningar. Man kan också mappa in sin kommunikation. Och sen sista steget, det är systemstöd. Och förutsatt att ni håller med de två första, så här, tydlig målgrupp, tydligt budskap, man har en process för hur man ska nå dem, säljmarknad, leverans, det kan vara flera avdelningar, där är vi överens. Det här är systemstöd, då. Ja, men systemstöd då, hur ska man tänka som marknadsförare kring systemstöd? Du vet, du kan köpa sales enablement verktyg, du kan köpa ABM-verktyg, du kan köpa inbound-verktyg, du kan köpa, du vet, så här, telemarketing. Du vet, dialers som ringer 1000 personer, de som svarar på, alltså, hur tänker man kring systemfloran här om man ska lyckas med stora B2B-affärer? Ja. Alltså, många upplever jag köper systemen först och sen sitter man bara, hopp, då ska vi anpassa vi företaget efter att vi har köpt in. Exakt. Det blir lite dumt. Så att alla behöver inte allt, utan återigen måste titta tillbaka. Vad är det vi säljer? Hur säljer vi till vilka? Där är någonstans grunden, inte bara ta in allt som alla andra har eller som grannen har. Men finns det någon så här grundstack liksom? Det här måste man ha om man ska jobba. Det behöver inte namnge vilket verktyg, men vilken typ av verktyg liksom. Nej, men jag tycker alltså de som jag och Kristoffer jobbar med som verkligen alltså lyckas och gör det bra, de har ett CRM-system såklart för att hålla koll på kunderna. Ett marketing automation-system som ändå håller koll på liksom kommunikationen med fler än vad säljaren kan göra på en personlig nivå. Och ABM är väl liksom, det är att ta i och kalla det för system, för det är inte alls lika komplext som ett MA eller CRM. Utan där är det återigen, det håller med, det är någonstans så här egen intent-data. Vad gör de här bolagen hos oss? Visst, vi har två personer som har konverterat från Ericsson, men hur ter sig de andra 14 som är inne, så att vi får liksom någon slags bild av hur Ericsson eller Axfood eller vad man nu jobbar emot, hur de engagerar sig och agerar mot oss utan att vi egentligen vet det. Ja, det finns ju väldigt många som är dolda på sajten, som är inne och nosar, som aldrig kommer att signa upp på någonting och ge ifrån sig sin livshistoria. Nej, men och det är därför jag har ju följt liksom demand gen och så här, jag liksom haft koll på det under flera år, men det är ju senaste tiden nu egentligen som jag tycker det är ett rätt intressant koncept med tanke på just det med tredjeparts liksom cookies och inte man tappar mätbarhet och allting sånt. Alltså någonstans så här, gör bra grejer, se till att ha en tydlig målgrupp, kommunicera värdefulla saker så att de är intresserade, förr eller senare så kommer de komma, boka ett möte och liksom, och kombinera det med att faktiskt jobba uppsökande. Du vet, så här, har du Ericsson så ser du bara att Ericsson har varit inne på vår hemsida här. Fem individer på Ericsson har varit inne här senaste veckan och kikat. Ja, men förhoppningsvis vet du om du har ABM-strategi eller CAM-strategi eller vad det nu är, vilka personer du vill komma åt på Ericsson. Exakt. Då ringer du dem och så säger du bara, eller hur? Är det så man ska tänka? Och det där absolut. Att vänta på att de konverterar. Och där tycker jag att det finns mycket frustration. Vi ska se om du håller med här, Oliver, men jag tycker att säljare i regel behöver steppa upp på just det här som vi är inne på. För att vi ser ju det väldigt ofta, att här har vi fem personer från det här bolaget som ligger inom din ICP som är inne och tittar väldigt mycket på din hemsida. Det är ju en superinsikt. Liksom signalerna pekar på att de är i research mode, tittar på den här typen av område. Ja. Och så skickar man det till sälj. Och så, ja, men vem ska jag ringa då? Jag vet ju inte vem det är. Liksom, ja, men bolaget men det måste har börjat sin köpresa. Måste du veta? Du måste veta det. Alltså, du kan inte sitta och bara så här. En liten så här, en teaser inför nästa vecka då, apropå det vi pratar om nu. Nästa veckas avsnitt heter 3 bevis på att du som säljare kommer ersättas av en marknadsförare. Så det får ni jättegärna komma in och lyssna på, för där kommer vi prata om varför säljarna faktiskt kommer att kickas ut om de inte jobbar på det sättet som de borde göra. Därför att du säger ett skräck, jag håller med dig 150%, det är skräckexempel att säljaren, vem ska jag ringa? Om inte du vet vem du ska ringa på Ericsson och du har en fet månadslön och kanske kör kring en tjänstebil nu igen och ha fina förmåner och du vet inte ens vem du ska kontakta på bolaget. Mm. Ja, då, alltså, det är, men jag känner igen det där. Sen finns det superduktiga säljare. Det här brukar också alltid säga så här, jag tror att så här, vi kommer behöva betydligt färre säljare i framtiden, men de kommer vara riktigt, riktigt duktiga. Alltså, vi kommer ju smala ner, du vet, så här, en säljare istället för 4.
Men den sen kommer vara jäkligt duktig, för de andra tre kommer inte behövas. Där kommer marknadsföra ta över. 100%. Ja, jag är helt enig. Jag tycker bara som lite avslutning också. För att få ihop oss lite grann i den här gruppen också. Lite grann så här, att det, istället för att liksom bråka med varandra i de här olika sekterna. Det är klart, jag och Erik kommer prata om BM. Du kommer prata om någonting annat. Och andra personer kommer prata om så. Men jag kan tycka att det finns liksom ett större problem i det här. Som vi behöver ta oss an tillsammans. Och fokusera på. Och då tänker jag mycket på liksom ledningsförståelse av exempelvis marknadsföring. Det är det som ofta gör att om marknaden alltid hamnar i liksom den här leadshetsen. Det ska vara så många leads som möjligt, liksom ingen kvalitet. Även från sälj till viss del, som har en ganska förlegad liksom, syn på marknadsföringen. Att det är liksom det problemet någonstans som vi vill driva en utveckling kring. Mm. Kan vi liksom, om vi tar så här tre. Nej, men jag tänker att vi tar tre saker som vi ska ta med oss då, innan vi går in på Q&A här. Då, liksom. Om man nu tänker så här, jag sitter i den här sekten, jag är antingen sektledare eller sitter i liksom, i bänken och ser upp till den här halleluja personen som står och pratar där. Men jag får inte de resultaten jag förväntar, men jag sitter i en annan sekt här borta. Om vi tar bort det där, så skiter vi det, så tänker vi bara så här, här är en kundgrupp, här är vårt erbjudande, de här ska vi försöka att nå för att de blir en bra matchning för oss. Finns det så här två, tre saker, eller säg tre, det är bra liksom, så vi ska ta med oss. 1, 2, 3. Försök att tänka på det här när ni jobbar med marknad och sälj, så har vi kommit en bra bit på vägen. Hur ska ni summera det? Jag skulle vilja börja med att har man en komplex affär, och sen behöver det inte vara att alla dina affärer är det, men ni kommer att ha vissa affärer som är komplexa. Sätt er tillsammans med sälj. Våga ta det steget och prata med sälj. Titta tillsammans på de kontorna som de fokuserar på just nu. Och resonera kring vad ni kan göra tillsammans. Strunta i liksom köpa in ny teknik och såna saker. Men börja titta på de här kontorna, vad ni kan göra tillsammans. Jag blir mörkrad av hur många marknadschefer eller marknadsavdelningar som inte får ens marknadsföra sig mot något som sälj jobbar på. Det är liksom stängt. Nej, känns lite tvärtom leken här. Det borde kanske verkligen vara precis tvärtom. Ja, men det är liksom, det är det första liksom, det är så här konton. Sen då liksom nummer två. Och sen är det att komma överens om plan. Alltså, och strategi. Hela tiden dela insikter. Det är sällan man har gjort eller vill göra eller förstår hur man kan göra. Marknaden kan ju komma med liksom ovärderliga insikter kring alltså hur din affär nästan går. Genom att se hur de beter sig. I din marknadsföring, på din sajt, egentligen allt som inte har med de fysiska mötena eller dialogen att göra. Precis, och jag tänker så här, jag kan ta trean, för jag tror vi är överens om trean också, liksom så här, det är liksom ha en tydlig så här, vilka kunder ska vi gå efter, komma överens tillsammans liksom, att använda alla krafter vi har, och sen nummer tre, men då är det liksom, gör de här sakerna, testa, utvärdera, och där först, och där är vi också rörande överens, det vet jag, där kommer system och verktyg in, och jag satte det lite på pottkanten där, Erik, så här, okej, men hur ser en tech-stack ut, alltså det beror lite på vilken typ av organisation och så där, men någonstans, det var ett väldigt bra svar, det behöver jag att se. Du behöver ha någon typ av MA-system och sen behöver du liksom ha en övergripande strategi. Och grejen är så här, det är skitsamma egentligen vad du kör för verktyg. Men vad ni än gör, börja inte med det. Utan börja med liksom, vad är det du försöker åstadkomma här, eller hur? Verkligen. Man kan komma jättelångt med ABM av att inte ha någon tech egentligen. Bara av att man sätter sig i samma rum och pratar om hur man ska bearbeta de här bolagen. Exakt. Rasmus har ställt en fråga i chatten. Han skriver, officiellt kan komma med ovärderliga insikter kring hur din marknadsföring går, va Erik? Ja, precis, det var en retorisk fråga. Att sälj kan tvärtom. De måste ju dela med sig av vad som händer i de fysiska mötena för att sedan hjälpa marknad att bli nästan kirurgiska i sin marknadsföring mot bolagen, personas och så vidare. Kommer de, ja, det där är en jätteviktig liksom poäng. Insikter, ja, det är ju verkligen förstahandsdata direkt från ett möte. Bara, jag träffar de här, de pratar om här, de har pratat om de här utmaningarna. Har vi innehåll? Har vi marknadsföring? Har vi någonting som liksom vi kan trycka ut mot dem för att hjälpa dem? Så vad vi säger är egentligen att säljaren är väldigt viktig i en ABM-strategi. Ja, det är det vi säger egentligen. Alltså, tvärtom vad många kanske säljare tycker. Ja. Nej, men det är jätteviktigt. För att det, när man tittar på de viktigaste kontorna som sälj bearbetar, marknaden kan komma med jättebra insikter kring de kontorna, men budskapsmässigt och positioneringsmässigt i den affären, det måste ju komma från sälj. Och så kan man förstärka säljs budskap till mycket fler personer inne på det kontot för att bygga den här konsensusen. Så att sälj är oerhört viktiga. Så det är den synkroniseringen som måste ske.
Ja, men precis. Och det är lite tragiskt att många säljare inte inser att de fortfarande är väldigt, alltså att de behövs i en marknadsstrategi. Det är det som är så här. Så därför är det lite så här, ja, men det är därför man börjar prata, tror jag, om så här revenue teams och growth teams. Och så här. Man pratar inte marknadsföring och försäljning längre, utan det är så här, ja, men vi behöver hitta rätt målgrupp, ge dem intresserade och så göra lönsamma affärer tillsammans. That's it, liksom. Jag brukar tänka på ett fotbollslag istället. Istället för att det är ett liksom, stafett olika... där du lämnar över pinnen, så är det, ja, men det är ett lag, ni har alla olika liksom, positioner på planen och sen så gör vi den här matchen tillsammans för att vinna. Mm. Vi har fått en ny fråga i chatten. Ja. Det finns alltid en begränsad budget, men hur väljer man eller fördelar man? Efter potentialen. På din potentiella affär. Så återigen, affär är stor budget. Ja, precis. Var beredd att lägga, jag brukar säga så här, var beredd att lägga 2-3% av det potentiella ordervärdet i marknadsföringen mot dem. Mm. Det borde ju inte vara helt knackigt, om du inte säljer JAS-plan för liksom miljarder, men hur mäter man att det har gett effekt då, de här 3%? Är det när man stänger affärerna, hur kopplar man det till sin ABM-strategi liksom? Ja, det är när affärerna har kommit in, och det är också så här, är du beredd att förlora de här investeringen på 40-50 000 som du har manglat på bolag X, ja eller nej? Man får se det lite som en försäkring. Det är vissa av de vi jobbar med som ser ABM lite som en försäkringsannonsering, om man får kalla det så. Alltså, vi måste göra det här för att ligga steget före alla våra konkurrenter. Det är inte säkert att vi vinner. Det här är kanske inte liksom den enda avgörande delen, men det är absolut en viktig del i vår verktygslåda för att vinna affär. Precis. Jag tycker det var intressant. Vi hade lite så här, vi pratade lite innan vi kickade igång en analogi, alltså liknelse kring ett bröllop ABM. Kan du bara ta den? Jag tyckte det var rätt intressant, alltså hur man ser på det här med liksom, kan du inte dra den lite kort? Ja, jag kunde ju knappt sova för att jag snurrar runt med det där bröllop ABM. Du kom på den liksom, va? Ja, det kan låta lite konstigt, men det är återigen här fear of missing out. Om du tänker när du ska gifta dig, du kanske har 400 vänner, vad vet jag, på Facebook. Du kommer inte bjuda in alla. Det vill säga, ABM handlar inte heller om att dra in hela CRM-systemet och mangla på, utan du kommer välja de vännerna och bekanta som ger dig energi och som du ger energi tillbaka. Där har du liksom de viktigaste kunderna ABM-mässigt. Sen kommer du också skicka ut personliga inbjudningar till dem. Du kommer skriva, hej Oliver, du och din käraste är välkomna till mitt bröllop. Inte liksom mangla någon generell marknadsföring. Alla de här som du bjuder in kommer heller inte komma. Det vill säga, du kommer inte stänga alla affärer som du faktiskt siktar in dig på. Men du kommer ha en väldigt hög hit rate eftersom du har valt ut efter kännedom kring dem. Och liksom, vad du vet och liksom relationen med dem. Det du säger egentligen är att man är lite mer benägen att klä upp sig, boka tid i kalendern och gå på ett bröllop. De har fått en personlig genomarbetad inbjudan än ett nyhetsbrev som 1000 andra personer får. Det deletar man, för det vill man inte ens läsa, för det är inte ens personligt riktat. Och gärna att du känner personen i fråga som ska gifta sig. Helst. Ja, exakt. Ha lite koll på vem det är. Ja. Exakt. Det är fantastiskt jämfört. Det är ju verkligen så. Det kommer ju till kärnan på det här. Och, alltså, är det inte så någonstans också att allting vi gör här med marknadsföring, det är ju relationer. Alltså, det är ju så här, men vad fasen, jag köper ju av dig Erik för att jag tycker du är en skön person som råkar ha kunskap inom ett ämne som är relevant för mig. Men någonstans, alltså, jag blir förvånad ibland hur kunder säger att de har köpt av säljare eller organisationer som kanske till och med har en lite sämre produkt än konkurrenten, men de köper för att jag kände ett förtroende, jag kände en gemensam, alltså fasen, det är jäkligt viktigt, alltså, och den måste man skapa på något sätt, och det ni säger här är att ju mer nischad och fokuserad du är på att verkligen välja ut, och jag älskar just den här hitlistan, jag kallar den, för det är så här, det är ett gäng namngivna, de kan rulla kvartal och nästa kvartal byter du, men alltså de måste vara väldigt tydliga, annars kan du inte bli relevant. Jag tycker den är superviktig. Mina 2 cents från den här liven är liksom, lyssna på Erik och Kristoffer, och jag håller med 100% att vi måste börja med att välja, liksom, peka ut vilka är det som ska komma på bröllopet. Den listan tar ju 6 månader att ta fram den listan. Och man måste välja bort
sin blivande frus eller blivande mans bästa polare, för vi kan bara bjuda 200 pers. Vi kan inte ha 2000 på bröllopet. Det är en grym jämförelse. Det tycker jag så här, vi tänker bröllop liksom. Och för det kan ju vara så också att man bjuder in en väldigt bra kompis, men tajmingen är fel. Den är bortrest, ja, eller den ska få barn, ja, eller liksom vad som helst. De vill gärna komma, de vill jobba med det här företaget, men vi har andra strategiska initiativ just nu som vi måste fokusera på. Alltså det tycker det är en himla fin jämförelse, Erik. Mm. Stjärna på den. Har vi någon minut kvar här? Ja, det har vi egentligen inte, men en halv minut kvar. Har vi någon sista fråga innan vi bryter? Vi vill ju hålla dem här lite rappa och korta så att folk kan gå iväg och käka lunch eller vad man nu ska göra. Så att vi har tid för en fråga till. Har vi någon mer innan vi bryter? Josefin, du har ingen annan som har ingen handuppräckning eller ingenting sånt? Nej. Nej, grymt. Som vanligt då, tack så fantastiskt mycket. Hur kul som helst. Det här var alldeles för kort. Vi ska börja 10 stycken till. Men det här är en liten så här första teaser. Jag garanterar att kommer vi göra fler saker ihop. Vi är väldigt alignade. Tack för att ni pratade ABM. Tack för att nu är vi överens, Erik. Äntligen. efter alla år. Ja, men liksom, sjukt spännande. Det här kommer finnas inspelat på våran sajt, på våran hemsida, ligger på vår YouTube-kanal. Så att det är bara in och liksom, dela det, titta på det. Nästa vecka kör vi igen, samma tid, samma plats. Så då kör vi ju, ni som är säljare som är med idag, snacka med era kollegor, be dem komma och lyssna och förstå hur marknadsförare kommer ta deras jobb och vad de ska göra för att inte bli av med sitt jobb. Och ni som är marknadsförare, in och lyssna och få lite mer ammunition för att ta säljarens jobb, för att vi måste förtjäna vår plats i den här intäktsmaskinen som vi skapar inför framtiden. Grymt! Skitkul! Tack för att vi fick till det här. Vi syns och hörs på LinkedIn och kanske numera även i fysiska världen. Ja, så, ja, trevlig helg på er alla och tack ni som lyssnar. Vi ses om en vecka igen. Stort tack! Grymt! Hej, vi hörs!